Levi Hansen, 2-2 mot på 6. Kunde du bruka det till näga i habe? Jag hade vi kunde bruka det efter att vi var 18 för 2-1. Så hade det Jordan, men vi ville rälla gärna vinna Disney och helst 18 där vi värsta vid där. Vunnit en tog så vi ville rälla gärna vinna helst Eisen tar vi det tapp nu för år i Sebagavsne så. Men jag vet inte, hade vi börjat öla väl Disney och så kom det in i Disney att vi geva målväxt som öla bort för oss så helt ja. Så satt när håller halt jag syns så nog så jag efter fram och vi får så att målet som så vidare bruk för till att komma in att Disney och jag vet inte allt Berlin hade som det så jag chanser alltså men jag vet inte det är ganska rätt och dusligt alltid men vi vill gärna vinna Disney. Ser nu kanske 18 Disney kvad jag så att jag övervis det. Ja, jag hade vi gör några verify alltid som är nog spurt alltid ta det hem till målen. Efter att vi får spalten veck och så rägar han faktiskt oja. Jag vet inte om det showmål eller det är. Rägar så oja och snittar liksom spelaren och snuter mamman för mål. Och då nästa är så Jörna som vill stäcka upp. Så jag vet det boilig mål alltid vi gör veck och jag hade som helt alltid vi spelar för inte tydligt alltid men det kunde allt vara bättre. Allt. Ta första triangeln av landskapsmissionen nu färden och tyt lite ajauner i studion av främsta oss sen vi UF. Hur ser det nökte vi till? Jo, till allt ja. Alltså hvis vi ser att vi vill gärna vinna hemma och kanske spela jämnt ute så är det räcka till att vinna förmästerskap och vidare så vi spelar så hemma ute där och klarar oss inte vinna så vidare minus 1 på nu men jag vet inte jag hade vidare nökte vi vara främst alltid. Det är Hansen tack för.